Alltså Bella hatar mig. Nej då. Alltså jag spydde på hennes byxor och skor. Japp. Alltså sluta, det är inte kul. Vet vilken ångest jag har eller? Det är lugnt, hon brukar släppa saker rätt fort. Säker? Ja då. Men du, jag visste inte att du var sån. Va? Ja, alltså att du blir så fjortisfull typ. Sluta. Du, min lektion börjar nu, men vi hörs efter. Okej, hej då. Det är lugnt, jag lovar. Puss. Puss.